säger inte nämligen vad den vill gå. I alla fall så kom jag dit på cykeln en kväll. Den ställde jag ifrån mig i ett cykelslag. Så gick jag in på fiken för att få mig en kopp. Det första jag fick cykel det var Sonjas kropp. Oj! Det enda jag fick syn på var en ledig stol. Så jag slog mig ner på den och tog upp min fiol. Så spelade jag polska så såg jag mig varm. Och i köket såg jag Sivan med en ros i sin värld. Det enda jag fick syn på var en ledig stol. Så jag slog mig ner på den och tog upp min fiol. Nu tog jag fel vers men det gör väl ingenting. För vi kan väl ta nästa vers en gång till. Jag är mäkta imponerad av min repertoar. När jag tänkte åka från dem bad de mig stanna kvar. Från en kärring som sin med sexig röst. Uppenbart att kärleken brann i deras bröst. Tillsammans har vi hittat på en massa tidsfördriv. Var afton utredde jag på deras café. Och med denna melodi så har vi gjort som alltså bara ett pseudonym för vad som helst egentligen. Blues för Ricardo Sjö Blues till exempel. Blues för Martin Borg. Robert Hansen. Olle Sand. Men så här går det nu. På väg ifrån dig on the road again. Med din doft kvar i näsan nu. Olja och blod på asfalt. Klockan 8 på morgonen. Smaken av död i munnen. I en marmorblöd ankomsthall. Så hälsade till the Bromley baby. Kommer fram. Jula, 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 så hälsar mig till Dubrovnik baby. Och vad finns att hämta där? Jo, man kan träffa en smart person och göra en smart affär. Inte alla hästar, de tillverkas där på licens. Så säljer man dem till Sverige fritt. Importerat via någon gräns. Så tager man bara hästarna. Magen uting kvar. Säljer pulvret till knarkare och minderåriga barn. Och somliga dör av pulvret. Detta kallas visst överdos. Men jag och grubblar på detta så fri. För jag vänder Bromley blues. Hänger upp sin fest på krogen. Tagen in en gummislåd som håller ihop plånboken. 8 färska 10, det är Wallenbergs pris. För 4 döda hästar och en halvrutten gris. Usch! Hästhandlare Wallenberg kör bort med alla liken. Stannar utanför den egna korvstoppningsfabriken. 5 kadaver var det här för 80 spänn. Skär och väst i tärningar och kokar och sen Skålen nu arbetarna gångade i glaser. Kokar sig för Wallenberg så ryggkotorna krasar. Fackföreningsledaren själv tar emot. Hästhandlare Wallenberg och kysser hans fot.
jobbar hårdast men vi tjänar minst. Här kommer demonstranterna och här kommer polisen. Hästhandlare Wallenberg, vi ska nog klara krisen. Ända in i döden försvarar vi er blank. Lever kapitalet så ensam plank. Det är faktiskt fantastiskt roligt att vara här och det är helt sant. Det är smultronstället i Sverige det här. Det ska ni veta om ni inte visste. Jag tror att vi kanske får förtroende att komma tillbaks. Han ska få en liten blues av oss. Framför Grand Hotel, fronten färg nog. Det ligger Vaxholms 2. Välkommen ombord. Där är kaptenen, där är matros. Gud bevare oss av oss blå. Tidpunkten för avfärden är bestämd. Men det är alla gamla ombåtar som seglar aldrig. Vill ni åka med bort någonstans till någon brygga där det finns dans? Dragspelsmusik, en antitradition. Bara utan någon lång information. Kika utan till skatten.